Nu! Fan som var mig. Vänta, Linn, ta tid på min telefon. Det är 4646. Här. Jag tror det var hårdare än så där. Tryck, Men det var vänta. inte. Nu, tryck här sen när vi börjar. Det kanske, ja, nej det var inget. Måste jag? Jag måste sätta mig. Nej. Men Felix kommer klara det här. Inte Malcolm. Jag kommer banga alltså. Vänta lite där. Jag kommer äta det, jag kommer banga till slut. 4 gånger 6 är 24 va? 26 timmar. Det är bra. Det är någonting över. Och så är det typ 20 gånger mer kolhydrater. Men det är lugnt. Ah! Jag vill inte äta. Vad ser din vän? Aj! Det ser ut bara på mig. Ja men nu! Vänta, hon ska räkna ner. Hon ska starta Grace Motion. Va? Vi ska ta tid. Alltså ni vill inte se det här? Jo. Nej. Jo. Kolla hårdare. Nej! Okej. Filmar hon? Ja. Nej. Om inte jag överlever Felix så är det bara sett. Vad hände? Du också. Tryck. Ja. Vänta, men hon. Okej. Stopp! Nej, det är Åh, äckligt. Vad skit. Han var seg när. Kom igen då. Han kommer sluta. Nej. Kommer han visst det. Kom igen. Är det gott? Nej. Ska fan bli en sån där kameragubbe. Bra. Vad gör du? Är du på spy eller va? Nutella. It's good for you. Jag får inte ner Ni får bara ta, ni får ta en klunk vatten. En klunk vatten. Nej. Nej, vem ringer? Bästa vän. Filmar du? Nej, fuck vatten. Nej. Ja, men ta i det. Åh, fan vad äckligt. Vad har du beräknat för blodtröjor? Vänta. Felix, är du kontra på mig?
Nu. Det här ska nog inte ut på Facebook. Nej, vadå då? Jag vet inte. Jag vill inte säga att det ser mig så här. Men man har bara... Jag ser de här som äter. Du är sedda. De håller på att tävla om att... Vad fan är det där? Det Fusk jävla fusk! Du diskar! Diskar. Va? Disk. Du diskar mot. Om inte mamma diskar. Ja, men jag nämner dem att förklara. Nej, mot alltså. Jag går inte. Jo, kom igen då. Nej. Kom igen. Jag går! Skärp dig! Till och med jag hade gjort det bättre. Kom igen. Ja. Sätt upp! Kom igen nu. Fan, det är upp nu. Kom igen då. 4 minuter nu. Jag fastnar igenom burken. Så att säga. Filma hur mycket de har. Men... Åh, du kletar dem upp till Snart! Så går det man fuskar. Vadå? Här. Det syns inte. Nej, men det var för Brun. bra. Kom igen nu då. 5 minuter. 5 minuter nu. Kom igen nu. Vad gör ni? Sex minuter. Man hör inte vad du säger. Vad snäll du är. Vad här får du vatten? Stektält bara. Jag känner mig varm istället va? Nej, och så klagar du. Malcolm, när sist stoppar du en sked in i munnen då? När sist stoppar du en sked i munnen? Nu är det din tur att käka lite. Jag klarar här. Jag tänkte vara snäll på dig. Och så Ja, nej. Okej. Jag är snäll på dig.
Jag hör inte vad du säger. Va? Hallå? Är det här tomt eller? Vänta, kolla. Ja, mycket så. Du måste ju typ synas att det är liksom glas. Lite till. Jag sa ju att Felix skulle klara mig inte du. Det är lite kvar. Lite till. Det var kung! Kunk. Min läpp. Hur mycket är det kvar, Malcolm? Nej. Men Vad flickigt! Kom igen nu då! Åh! Nej. Åh! Vilken kall dörr. Matte. Ja. Man kommer inte med. Det får ju Matte. Det är aldrig så. Det är inte länge nu. Åh! Här. Här. Du ska äta upp den. Ja, kolla bara. Ja, det är äckligt. Ge mig mitt då. Åh, jag ska aldrig äta det sällan i mitt liv. Åh, fan. Åh, jag bara... Okej, nu stoppar jag den här. Ja, vi ska snart